hoppade ut på honom. Alltså det var verkligen att jag skrek på honom. Alltså mina fötter, mina händer, det är så svullet. Ja men det är lite pinsamt. Faktiskt. Jag tycker inte man ska göra det. Hej från framtiden. Nu tänkte jag att innan vi sätter igång hela vloggen och allt så skulle jag vilja prata igen om Trygg Hansas försäkring. Inte gravidförsäkring den här gången utan livförsäkring. Och det här är, ja, alltså vi vet ju alla hur läget är just nu med räntor och men, allt vad det är. Allting är dyrt. Men som jag sa med gravidförsäkringen så är det någonting man ska lägga pengar på så är det det här. En livförsäkring innebär att om till exempel då jag och Max, om vi säger att jag eller Max plötsligt bara skulle gå bort så har den andra då möjlighet att få ersättning med den här försäkringen. Och det innebär ju att den som är kvar fortfarande kan bo kvar i samma hem, åka på semestrar, ja men, med körkort sen när det är dags liksom. Man kan fortsätta leva liksom. Och framförallt just det här att bo kvar och känna den tryggheten i att man har kvar sitt hem. Och det här är ju nytt och det är, ja men, jätteenkelt att teckna det. Du går bara in på trygghansa.se och sen så klickar du vidare till livförsäkringen då och skriver in alla uppgifter. Så du väljer då vilket belopp försäkringen ska ge, mellan 250 000 upp till 5 miljoner kronor, så kan du då få ersättning om någonting skulle hända, att man skulle gå bort i förtid. Och se till att din partner gör detsamma, så att det inte bara är du som gör det, utan att din partner gör samma sak. Och den här försäkringen gäller ända fram tills att man är 75 år. Men jag vill i alla fall bara säga det. Och jag hoppas att jag ändå har inspirerat någon till att skaffa en livförsäkring. Bara för trygghet. Hello. Vi är i Spanien. Åh, gud, vad gott. Med en jordgubbe. Det är någonting med att köpa frukt utomlands som är så jäkla mycket godare. Det låter lite ute, hoppas ni hör mig. Okej. Vi har i alla fall kommit fram till Spanien. Till Max föräldrars hus. Här ska vi vara en vecka. Jag, Max och hans pappa. Ja men så det känns jäkla härligt att vara här. Och det är liksom sista resan innan den här kommer. Jag sov i typ 3 timmar i natt så jag är ganska trött. Så lyckades få typ 1 timme på planet. Men jag känner att jag kommer behöva sova. Vila i alla fall. Men alltså den här resan är bara till för att ta det lugnt. Sola, bada. Det är varmt här, alltså jag trodde inte att det skulle vara så varmt. Så jag tänker att det här kommer bli en liten längre vlogg liksom. Ni kommer få hänga med lite här. Vi kör helt enkelt.
har vi sovit länge. Hur mycket klockan nu? 10:30? Ja. Igår fick vi bara 3 timmars sömn. Totalt. Så det här behövdes. Nu är det en ny dag. Dukar du fram frukost? Gud vad gott. Jag har köpt chokladflingor. Kan jag inte missa. Fast vi är i Spanien. Nu ska vi gå och handla. Va? Vad sa du? Nej, jag vloggar bara. Säg att vi ska gå och handla. Vi ska gå och handla. Vi ska gå och handla. Alltså att man är taggad på att gå och handla. På mig. Ska vi se. Byxor. Sandaler. Alltså mina fötter, mina händer. Det är så svullet. Alltihopa. Herregud. Så sa det nu. Gå lite liksom. Få igång blodcirkulationen. Jag har en sammandragning nu. Om det liksom är... Ja, den började släppa nu lite. Om det är det jag har. Jag tror verkligen det. Men det är så svårt att veta. Gud, jag ser ingenting. Men det spänner liksom här runt. Så jag tror att det är det. Men det kanske är... Kanske är något helt annat. Fast jag känner liksom om det är hon jag känner. Att det är hårt. Då känns inte den känslan. Att det liksom, det spänner. Det är inte ont, men man känner en viss typ av känsla. Det borde väl vara det, eller? Jag tror det. Lite lunchdags. Pizza. Mm. Hämtat upp lite frukt. Blåbär och vindruvor. Och cola. Jo, jag skulle säga att när vi var på väg till Arlanda så hade jag förbokat en Uber. Alltså man kan ju förboka liksom och säga tid. Så att det hade jag gjort. Och så hade jag skrivit upp då adressen alltså till Max pappa. Eftersom att vi var tvungna att åka förbi honom först innan vi åkte till Arlanda såklart. Jag skäms lite för att jag är egentligen inte sån här människa som liksom, ja, jag ska förklara. Men vi sätter oss i alla fall i taxin klockan 04:30. Keep in mind att jag har vaknat 1 på natten. Alltså jag kunde inte somna om. För jag hade tvätt som skulle fixas. Jag hade liksom hängt upp tvätt. Och jag vill såhär, när jag åker utomlands, jag vill inte lämna någonting. Alltså det ska vara fräscht. Liksom. Såklart att man ska ta ut soporna. Men liksom. Ingenting i diskmaskin. Allting ska vara diskat. Undanplockat. Nybäddat. Jag hade ju bäddat rent kvällen innan. Det ska vara fräscht. Allting ska vara tvättat. Ja. Så att det höll jag på med. Jag tvättade hela dagen. Men vi har ju en kombimaskin. Vi har inte tvätt och tork. Utan en kombimaskin så jag började torktumla lite. Men så hängde jag upp liksom en del som jag tänkte. Men då hinner det förhoppningsvis torka till morgonen. Vilket det kan göra. Alltså den här bikinin är verkligen risky business. Men. Så det hade jag hållit på med sen klockan 1. Sen så hoppade vi in i taxin. Och han är så här. Vi liksom packar in och tänkte bara hej hej. God morgon. Han bara, jag kan inte köra till den andra adressen. Så här, jättestressad. Och jag bara, jo, det var, eller så här, vad menar du? Det är väl klart, du har ju tagit den här bokningen. Det står ju att det ska vara ett stopp. Han bara, nej, men jag kan, alltså. Och han var, jag vet inte, det var någonting med honom. Han ville inte köra och för att hämta Magnus. Men så liksom, han bara, jag kommer ha bokat. Jag flippade. Alltså, jag vet inte, alltså jag
flippade ut på honom. Alltså det var verkligen, jag skrek på honom. Alltså skrek. Och Max satt bredvid och liksom, ja, bara. Men jag, alltså jag hade verkligen no chill. Jag kunde inte hålla mig. Alltså, och det här brukar inte hända. Det brukar liksom gå i sådana fall ganska lång tid innan jag flippar. Alltså så här, jag brukar kunna liksom att säga okej. Okay. Alltså när vi gjort den här bokningen, la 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 la. Men jag blev så otroligt arg på honom för att han hade tagit den bokningen. Och 04:30 liksom håller på och krånglar när vi har packat in, inte så här går ut ur bilen och bara, jag tror att det har blivit miss, jag visste inte att ni hade den här det här stoppet, lalala. Det var för att han hade tagit en annan bokning på Arlanda och så här, absolut, ja men jag vet inte mer liksom taxichaufförer och sådär, det är väl säkert ett tufft jobb på det sättet, men jag bara kände att nu har du tagit den här bokningen, du kan inte sätta oss i en dålig situation, speciellt när man ska åka till Arlanda, då vet ju folk att man har en tid att passa med ett plan. Så ja, det var nog första gången som jag fick känna på hur det var som att gravidhormonerna bara, alltså de tog över. Och det fanns inget stopp. Alltså jag hade Max sagt, om han liksom så här lugn, där var det. Nej, alltså jag kunde inte vara lugn. Jag tror inte Max sa någonting till mig. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men sen så super han pratade och jag bara satt där och bara försökte andas ur min irritation på honom. Det här var ju, jag skäms ju lite. Det känns ju lite pinsamt. Istället, men samtidigt, han gjorde ju fel. Det var han som hade fel. Och till slut erkände han. Att såhär, okej. Det är jag som gjorde fel. För han skyllde på oss först. Att vi, alltså såhär, vadå? Vi lade ju till ett stopp som man kan göra liksom. Ja, jag ville bara säga det i alla fall. Och förhoppningsvis är jag inte ensam om att ha skällt ut en främling. Men jag tycker att det är, ja men det är lite pinsamt. Faktiskt. Jag tycker inte man ska göra så. Alltså jag står ju inte för det till 100%. Jag tog mig till poolen. Det var lite blåsigt här. Men jag bara kände att jag behöver liksom komma upp med benen. Det är för mycket vätska i mina ben. Jag sitter neråt hela tiden och behöver kunna lägga mig lite skönare när jag solar. När jag ska sola rygg. Så ska vi se hur kallt vattnet är också. Om jag vågar hoppa i. Okej, nu är jag tillbaks uppe på terrassen. Jag somnade en stund vid poolen. Jag badade inte dock. Får göra det någon annan dag. Men det var så härligt att sitta där nere. När jag duschat och tvättat håret. Och Max och hans pappa är och golfar. De har varit iväg sedan typ 1:30. Så jag har varit själv sedan dess. Men jag har haft det så härligt och bara tagit det lugnt. Nu tänkte jag fixa ordning med lite för ikväll ska vi faktiskt ut och käka. Och det ska bli jäkligt mysigt. En av mina favoritrestauranger här. Det ligger bara ner för den här backen. Så det ska bli väldigt, väldigt mysigt. Så, nu är jag färdig sminkad. Alltså, kolla. Och jag hatar när det blir så här rött. Grejen är att jag har verkligen smort in mig. Jag har smort in mig med 50. Och det är ingenting, alltså ingenting gör ont. Så att jag misstänker att det bara kommer lägga sig väldigt snabbt. Men jag tycker det är så fult när det liksom, det är så ojämnt. Men det brukar bli så första brännan man får. Man har ju liksom inte sett solen på evigheter känns som. Så ja, men det är viktigt att smörja in sig. Och jag gör verkligen det.
okej på er. Nu är det... Vad är det för dag? Söndag är det. Och nu när jag kollar så här, jag behöver verkligen färga min ögonbryn. Alltid sen när man är i solen så är det som att de... Jag vet inte, de blir typ gråa. Så att de behöver färgas. Men det får jag ta tag i när jag kommer hem. Nej men det är söndag idag. Och det är lite molnigt ute. Så att jag... Jag sitter här inne. Jag ska kolla på Robinson. Och Max och Magnus åkte precis iväg och golfa. Så det är jag och kulan. Och det här är min bikini. Jag har så här blommor på sig. Så att det är det som syns igenom. Alltså det måste vara så mycket pollen här. För att jag är helt förstörd i... Alltså jag har ont i huvudet. Näsan är liksom... Jag är ju täppt. Men det blir bara värre. Och hemma också är det samma sak. Jag tror jag har haft ont i huvudet nu varje dag i 2 veckor kanske. Alltså det känns som att jag kommer... Behöva leva med det fram tills att pollensäsongen är över. För att som jag har förstått det så får man inte ta pollenmedicin som gravid. Eller gick in på apoteket och fråga. Och då sa hon att man inte ska göra det. Och då kände jag bara att nu kör jag nässpray som man kanske egentligen inte får. Alltså min barnmorska hon sa ju det är ingen fara. Så kör och försök och liksom hålla det nere men... Jag måste liksom ta under dagen. Men då känner jag att då vill jag inte ta ytterligare en grej som jag egentligen inte får ta. Så att jag får stå ut med det. Men alltså i natt, jag blir, eller både jag och Max blir typ som tonåringar när vi kommer hit. För att vi sover så extremt länge. Alltså det är, vi sover liksom till 22:30. Vilket aldrig händer. Alltså i natt har jag sovit i 12,5 timmar. Men jag känner mig inte ett dugg utvilad. Så det känns ju som att jag behöver typ 12 timmar till. Men det är så sjukt. För att hemma så är det ju... Malte väcker ju mig varje morgon vid typ... Oj, kanske runt 7-8. Som senast. Och sen när man kommer hit så bara 22:30. Jag förstår ingenting. Men jag känner också att... Nu ska vi verkligen passa på. Det är typ vloggen. Va? Det är video. Jaha. Sola. Ja, idag ska det solas. Idag ska det inte vara moln. Men först ska jag gå och fixa mina fötter. Ja, du är min chaufför. Nej men jag ser ju inte ens mina fötter typ. Jo, jag ser dem. Men jag kan inte fixa dem själv. Eller jag känner varför ska jag... Varför ska man inte göra det när man är i Spanien? Ja men exakt, varför ska jag stå och kämpa med att få mina fötter fina när de bara gör ont hela tiden? Som vanligt rastlös efter en timme. Så nu ska vi gå till terrassen. Så ska jag få en glass. Eller hur? Mm. Mm. Det är galet varmt i alla fall. Så himla skönt. Men jag försökte bada men det var iskallt. Så nej, jag sket i det. Jag doppade benen.
Men sen blev det inget mer. Jag kände att det var inte värt det. Det såg ju liksom väldigt trevligt ut, men känslan var inte densamma när man hoppade i. Det här är just nu min view från, vad heter det? Ja, om jag kollar ner. Där kommer fötterna fram. Så ni förstår ju att det är ganska skönt att få någon som fixar fötterna åt en. Jo, ja. Jo, men här har vi mästerkockarna. Det åt inte jag. Men du kan ju få säga att du har gjort maten. Men det är du. Ja, grillat och... Men vad är gaffeln då? Mums. Så gott. Nu har vi ätit middag. Jag har ätit 800 gram kött och... 800 gram. Pappa har grillat. Jajamän. Hur många gram åt jag? Inte 800 i alla fall. Ja, men kanske 250. Mm. 250. Lite skönt. Mm. Nu ska vi kolla på golf och njuta. Nej, och... vi ska inte kolla på golf. Vi ska kolla på hockey. Önsketänkande. Ja, men imorgon ska ni golfa igen. Ja, det ska vi. Det är liksom, ni har en liten golfresa och jag har en solresa. Nu är det, vad är det för dag idag? Idag är det måndag och vi åker hem på... Torsdag. På torsdag, när den här videon kommer ut. Så, men jag tänkte att det är inte jättemycket vi ska göra nu. Alltså, jag kommer göra samma sak. Sola, inte bada och ni ska golfa en gång till. Käka på restaurang. Inte så mycket roligare än så egentligen. Eller hur? Nej. Så jag tänker att vi avslutar vloggen här. Och tack för att ni har tittat. Vill ni säga tack? Ja, tack så jättemycket. Like och subscribe. Magnus första vlogg.